Klart. Kör. Då är de iväg i kvällens tredje lopp. Från springspår kommer favoriten nummer 6, Gliding Cash. Med bra ut också nummer 4, Aurums Brolle, och nummer 7, Vermont. Därefter följer nummer 4, nummer 3, Ebony Avels. Och vi galopp nummer 7, Vermont. Det är favoriten nummer 6, Gliding Cash, som leder. Och i sin rygg nummer 4, Aurums Brolle. Första häst fram i andra spår nu, nummer 11, Emil Joel. Nu är nummer 11, Emil Joel, som är uppe och känner på ledande nummer 6, Gliding Cash. 500 meter öppnade på 1.19,0. Gullutvik och Gini ner i rygg på ledaren. Som tredje har vi då nummer 4, Aurums Brolle. Efter nummer 1, OM Belize. Som i sin rygg har nummer 3, Ebony Aves. Diskvalificerad nummer 2, Nelle Atticus Big och Bengt Hillesö. Vi är på väg upp för varvning 1000 meter, 1.17,1. Nummer 6, Gliding Cash med Johnny Traktor är det som leder. Som andra följer nummer 11, Emil Joel. Tredje häst nummer 4, Aurums Brolle. Därefter nummer 1, OM Belize. I sin rygg har nummer 3, Ebony Avels. Tvär nytt om denna har vi nummer 8, Ferrar. Diskvalificerad nummer 15, Lollo och Jeppe Hjul. Därefter följer nummer 13, Maja Lisa, och nummer 5, Global Rising. Men vi är ute på sista bort i långsidan. Leder gör fortsatt 6, Gliding Cash. Diskvalificerad nummer 10, Salinitis Tyfon och Johan Untersteiner. 1500 meter passerades på 1.17,2. Det är nummer 6, Gliding Cash, med sin rygg har nummer 11, Emil Joel. Sedan liten lucka ner till nummer 4, Aurums Brolle. I mitten i sista sväng, fortsatt 6, Gliding Cash. Har en knapp längd till 11, Emil Joel. Som tredje fortsatt 4, Aurums Brolle. Vi svänger in för upplopp. Johnny Traktor med nummer 6, Gliding Cash. Har någon gång ner till nummer 11, Emil Joel. Vi har 100 meter kvar till mål. Fortsatt 6, Gliding Cash. Det är Johnny Traktor som tar sin andra seger kväll. Nummer 6, Gliding Cash. Johnny Traktor för andra gången i vinnarcirkeln ikväll, och för andra gången så är det Lars Nilsson som tränar. Grattis. Tack så. Nu tog hon sin första seger. Hon har varit med högt lite där framme utan att få till det riktigt. Ja, men så är det ju. Hon har ju varit väldigt stor. Nu har hon bra läge och allting, så att ja, hon har sänkt en 20 meter nu. Mm. Och nu var hon segermogen. Ja, faktiskt. Det har funnits innan, men idag tyckte jag hon travade bättre, och sen det var ingen besvär på något sätt, utan hon sprang på ett rätt sätt. Vad säger du om henne annars? Om? Hästen, vad säger du om henne annars? Vad är det för typ? Rätt så tung typ är det. Men biter rätt så bra för henne. Så man, jag vet inte, hon är nästan 4 år, va? Så att, jag tror hon är 4, va? Mm. Så hon har haft lite växtproblem och så här, och börjar bli stark i kroppen. Det kan jag tänka mig. Grattis till dubben så här långt. Tack så då. Segerkusk Johnny Traktor och dubbelsegrare ikväll, liksom tränare Lars J. Nilsson.